Spridningen av coronaviruset, covid-19, har försatt vårt samhälle i ett extraordinärt läge som ännu inte sett vidden av fullt ut. Inte ens landets experter kan förutsäga vart händer kommer att bära. Det vi vet är i alla fall att regering och alla berörda myndigheter, regioner, kommuner och organisationer arbetar för högtryck för att försöka bromsa den snabba smittspridningen. Men det är inte bara smittan som sprider sig. Det gör också oron och rädslan hos allmänheten, vilket skapat minst sagt udda beteenden. För av och Västra beredskapssamordnare råder nu högtryck för att stötta upp de kommunala verksamheterna, då i synnerhet inom vård och omsorgen.